25 och 47 från koloni, från år 2000 till år 2010 minskade, jätteviktigt att veta det. En koloni av måsar från 10 000 till 6 000. Hur många måsar kan vi förvänta oss 2018? År 2018. Och minskningen i procent är detsamma varje år. Lite hostigare jag. Okej? Så 6 000 är det nya. Och den ursprungliga värden är 10 000. Multiplicerar med x. Därför att vi vet inte. Det är den som vi letar efter. Hur många procent är minskningen? Upphöjt till 10. 10 år. Då kan vi dividera det med 10 000. Så att den här blir 1. Och den här kan vi ta bort. 3 nollor där och 3 nollor där. Så har vi 60 delar. Ja, det kan vi väl förenkla ännu mer. Den här, om man dividerar 6 med 2 så får vi 3. 10 med 2 så får vi 5. Alltså 3/5 är lika med x upphöjt till 10. Så tar vi tionderoten ur. Då har vi x är lika med tionderoten ur 3 dividerat med 5. Så får vi, oj, exit, vad fick jag? Ja, 2 gånger. Så fick jag 0,95. 0,95. Så min modell ser ut så här. Y är lika med 6 000, nej, 10 000. Låt. Ursprungsvärde. 10 000. 1, 2, 3. Multiplicera med 0,95 upphöjt till x egentligen. Det är min modell. Om ni vill börja från 2010. Men om ni vill börja från 2000. Om ni vill börja från 2000. Då måste ni använda 10 000. Det här är från 2000. Men om ni vill börja från 2010, ni måste använda 6000. 95 upphöjt till x. Och det här är 2010. Jag ska visa båda. Så y är lika med 10 000. Multiplicera med 0,95. Från 2000 till 2018, det är 18 år. Och den andra är 6000. Multiplicerar med 0,95. Upphöjt till 8 istället. Därför att det är bara 8 år. Så om vi kan titta. Jag ska ta fram min räknare. Så har jag 10 000. Multiplicera med 0,95 upphöjt till 18. Så får vi 3972. Eller 6000. Multiplicera med 0,95 upphöjt till 8 istället. 3980. Det skiljer lite. På grund av den här 0,95 är det inte exakt egentligen. Det var många siffror efter också. Så, men i er bok, vad har de använt då? 47 i er bok. Det får man 4 000, så ungefär 987 står där. Och de har använt 0,9502. Det är därför att. Så om jag kanske kan använda som jag hade tänkt från början. Ska vi se. Där. Där. Tredje roten ur.
Jag ska bara visa först. 10 000 multiplicerar med 10 tionde roten ur 3 dividerat med 5 upphöjt till 18. Så 3987 som de har fått. Eller kan ni göra också 6000. Som vi ser nu. 6000 multiplicerar med, om de vill bara ha exakt, tionde roten ur, detsamma, 3 dividerar med 5, upphöjt till 8, därför är det bara 8 år. Om man använder, så får ni exakt samma som ni ser här. Så om man använder 0,95 så får man lite andra siffror. Men om man använder exakt den som vi har räknat där. Den här har vi räknat ju. Den här har vi räknat. Alltså tionde roten ur 3/5. Det är de som jag har här i min skärm där nu. Var försiktigt också. Jag var inte så försiktigt på det sättet att jag tog 0,95 bara. En eran bok har tagit hela. Så om jag skulle ta den här nu då. Den här. Jag skulle ha tagit tionde roten ur allting. Okej. Så ungefär säger vi exakt samma. 4000. Ungefär också där. 4000. Det skiljer emellan. Det beror på den här. Som vi har använt. Men den är 4000 i alla fall som de har använt.